Mitt namn är Tony Rickardsson. Och jag... Jag ska inte störa. Jag tänkte bara fråga dig, vad fan har ni bokat? Jag menar, här att jag försöker ladda lite. Och träna nu för världskupptävlingen i Speedway här på Ullevi nästa vecka. Så kommer jag ut på träningsrundan här. Får jag se 40 000 människor som sitter och tittar på en Karin Lilimfors frisyr. Jag menar, vad fan är det? Här är för mig att Ullevi var en idrottsarena. Men så kan det inte vara, det fattar jag nu. Nej. Det här måste vara mycket, mycket viktigare än det jag håller på med. Så jag ska inte störa. Jag kan träna någon annanstans. Jag menar, jag är bara femfaldig världsmästare. Fått bragdmedaljen, kommer tvåa Jerringpriset och kände hela världen. Men vad fan är det? Jämfört med Janne Lukas här borta vid spikpianot. Han har ju duellerat mot Charlie Norman, för fan. Man mot man i världens farligaste sport, boogie-woogie. Just. Det är modigt. Det är tufft. Ja, det. Framförallt så är det ju jävligt manligt. Och sitter där och pullar på tangenterna som en dammskadad gotlandsröss. Och han Berglund står och pekar på orkestern som en tunnhårig väderflicka. Det är otroligt manligt. Nej, jag och min fjolla, jag kör bara Speedway, jag med svamp i skrevet och spyr i hjälmen när jag tar VM-guld. Men det är väl omanligt det. När jag sladdar runt i 120 km i timmen, 30 hit om dagen, upp klockan 3 på morgonen, 320 mil i bussen, färjan över, ny tävling, England, 50 hit, vurpa, bacon, röntgen, gipsa bägge armarna, färjan över, ny tävling, Polen, 340 mil i bussen och bajamaja i Krakow. Så att, nej då. Jag har tagit VM-guld 5 gånger nu, men det är ju ingenting. Det är ingenting jämfört med Svenne Hedlund här borta. Ja, vad fan, han vinner ju jämt till, så ska det låta. Ja, men besegra Anders Berglund, det är inte dåligt. Han kan ju nästan hela sitt telefonnummer utan till. Du, jag säger bara Esa-Pekka Salonen. Inte fanns det, han har flinat så han blir grisrosa i ansiktet. Nej. De brukar säga till mig det att jag är snabb i starten. Nej, men det är ju ingenting det jämfört med balsamindianen där. Jag menar, han ligger lite före orkestern hela tiden, han. Otroligt snabba reaktioner. Men det här Rhapsody-konceptet har väl mjölkat i ganska många år nu. Det blir bara större och större succé, men det är visst. Det är väl rättvist. Jag önskar bara att jag kunde köra ett varv på spivebanan, bara upprepade om och om igen. Men jag har ju motståndare, jag. Som försöker köra om hela tiden, men det är skillnad. Det är ungefär som AC/DC skulle rigga upp en scen precis här bredvid och blåsa på med full patte. Då skulle vi få se hur långt den här perukruvan skulle klara sig. Ja, på sina gamla Charlie Norman-imitationer. Alltså, jag fattar inte. Alltså, men det är väl så att ni tycker det är spännande att se en kille sitta och pilla på ett piano. Ska han hinna trycka på alla tangenterna? Eller ska håret åka in i näsborrarna så att han inte kan andas? Visst. Det blir mycket skador som musiker också. Ja, visst, det förstår jag. Du kan tappa blompinnen på tårna där. Visst. Du kan få skador på fingertopparna där. Du, allvarligt talat. Gå och klipp dig. Skaffa dig ett jobb, för fan. Ja. Man ska aldrig jämföra olika sporter. Men här sitter en kille och ser ut som en kortisonsvullen Agneta Sjödin. Och folk betalar tusentals kronor för att se han. Jag kör speedway, jag är 3 meter lera för 4 gratis åskådare. Varav 2 är mina kusiner. Men nej då, jag är inte bitter. Jag kan träna någon annanstans. Jag drar väl bort till Göteborgsoperan, jag. Kör på varv inne på vridscenen där nere. Inga problem. Så kan ni fortsätta lyssna på det här Timotej-fettot. Det är kanon. Man ska aldrig klaga om man aldrig gör roligare man gör på sig. Hej, hej, hej.